Hej och välkommen till iCatalog.se. Om du är här är det för att skapa din första AI-driven video och jag är här för att guida dig genom processen. Vi kommer att använda Heychem AI, en plattform som hjälper dig skapa dynamiska videopresentationer med minimal ansträngning. Så här gör du. Registrera dig på Heychem AI-plattformen och logga in. Välj en mall eller skapa din egen avatar genom att spela in i 30 sekunder. Godkänn Hazium-användningsvillkor och klicka för att skapa din video. Anpassa text, färger och grafik för att ge din video en personlig touch. Lägg till röstinspelning eller använd text till talfunktionen för tal i din video. Justera timing och övergångar för en smidig och professionell upplevelse. Förhandsgranska och redigera din video vid behov. Ladda ner din färdiga videopresentation och dela den med din målgrupp. Frågor? Prenumerera gratis på i-katalogen och få tillgång till våra livekurser. Kom igång och skapa din imponerande video idag!